Detta, vi tar väl och kollar lite med ja, Madde som står redo här hur vädret är. Vi kan ju misstänka att det är fortsatt varmt ja. I detta land. Men kanske det är lättare. Ja, men det är fuktigt också. Känner ni det? Absolut. Inte bara här inne i studion, utan även liksom när man kommer ut. Så är det lite annan luft än vad det var jämfört med en vecka sedan. Så det händer lite så här ute i atmosfären. Och framåt helgen, som det ser ut just nu, osäkert. Men då ser det ändå ut som vi går in i en period med lite så här ostadiga väder och lite lägre temperaturer. Som man har längtat. Äntligen kanske. Ja. En klassiker när man själv är ledig. Ja. Men vädret just nu då. Det här är en bild vi fick in igår. Inger Eriksson, Berghem, Västergötland. Och här ser man de här tussarna. Det är ändå ostadigt. Det har varit en del så här riktigt kraftiga regnskurar också. Och då brukar jag säga att om man ser de här tussarna på himlen, om de växer sig högre än vad de är breda före lunch, då blir det regnskurar på eftermiddagen. Okay. De här ulliga gulliga liksom blir högre än breda före lunch, då blir det oftast regnskurar. Bra tips. Ja, det är en bra tips. Ja, men om vi rasslar vidare här då och gör en liten så här recap hur det var igår. Varmast, blötast. Och då var det så att vi kom upp i 32 grader i Växjö igår. Och idag så är det faktiskt möjligt att det skulle kunna bli ännu varmare. Blött var det också på vissa platser. Det har ju liksom kommit så här skyfallsliknande regn. Adelsö, det rapporterar 21,2 mm. Men det finns också rapporter ner från Gotland, från Visby, som är lite så här osäkra att det har kommit så här 40-50 mm i en av de här kraftigaste regnskurarna mitt på dagen. Och det är mycket, mycket regn. Och så har vi fått in bilder också på det här liksom skyfallet. Det här är från Bro, och här ser vi, det är inte nådigt, men det är så efterlängtat på så många platser. Jag tänker att det där slurpas väl ner rätt snabbt i den här torra marken. Ja, men det gör, men marken har ju torkat, så den är som en skorpa också. Så marken har ju svårt att suga i sig det här regnet. Så mycket liksom rinner bara ovanpå då. Det är ändå välbehövligt. Det är ändå välbehövligt. Så tittar vi då lite på hur det ser ut idag. Inte så stora förändringar just nu på morgonen. Det regnar ganska kraftigt i närheten av Ljusdal där det också har brunnit så mycket. Vilket är jättebra. Och det här regnområdet förskjuts lite längre norrut. Kraftiga regnskurar kan förekomma åska. Och sen är det klass 2-varning utfärdad för höga temperaturer i Sydsverige. Men i det här området, man tänker sig Jönköping, Göteborg, Halmstad, så kan det idag bli 33 grader, kanske möjligtvis. Svettigt värre. Ja, men verkligen. Men vill man ut och bada, då ser det ut så här just nu. Ystad Saltsjöbad, det bara väntar där. Det är höga temperaturer. Och även Falkenberg. Ja? De här stränderna är... Ja, de väntar på intas. Ja, men precis. Det är verkligen kontraster får man säga. Ja, tack så mycket, Madeleine. Du återkommer med fler prognoser under morgonen.